till Karlskrona via Ronneby Bergåsa med avgångstid 11.35 beräknas avgå 11.58, avgår från spår 2. Öresundståg mot Ronneby Bergåsa Karlskrona med avgångstid 11.35 beräknas avgå 11.58. Öresundståg mot Ronneby Bergåsa Karlskrona med avgångstid 11.35 beräknas avgå 11.58.
spår 1. Öresundståg mot Kristianstad, Hässleholm, Köpenhamn med avgångstid 12.18 beräknas avgå 12.26. Observera, tåget är spårändrat till spår 1. Spår 1. Thank you.